For første gang på DVD og VHS. Spring på! Se de populære robotter for liv. I et spændende eventyr. Bionicle, lysets maske, filmen på DVD og VHS 19. november. Kommer på DVD. Följ efter mig! Upptäck hemligheterna bakom legenden. En hjältetoa känner ingen fruktan! Bionicle 2, legenderna från Metro Nui på DVD 10 november. Upplev ännu mer action på DVD. Se också Spider-Man och Pokémon Forever. Nu på DVD. Legenderna kommer att förvandlas. Ja, vad händer med mig? Och deras vänskap kommer att prövas. Vår styrka beror på vår enighet, Vakama. I Bionicle 3, Nät av skuggor, nu på DVD. Upplev ännu mer action. Se också Spider-Man, Fantastic Four och Power Rangers. Finns på DVD.